Ja, jag vill gå. Säg, vart vill du gå? Att se en show. Vadå för en show? Det ska vara en show som har, you know, en sång och danseman. Nej, men nej, det är alldeles förskräckligt vad ni är lik Jan Malmö. Ja, så jag, de brukar säga det. Jan Malmö, ja, tänk, honom kan jag inte med. Ja, vad heter ni då? Då tyckte jag faktiskt synd om honom. Ja, jag heter Jan Malmsjö. Så. Min hustru tycker förskräckligt mycket om er. Jag gör en tre och det. Vi ska få se. Säg hej vän. Jag är som jag är. Jan Malmsjö, en av Sveriges största scenpersonligheter och en av våra första tv-idoler. Det finns för er en okänt gammal trakt där man mot egos måste hålla vakt. Och kanske var det just tv-mediet som bäddade för hans förmåga att kombinera tungt drama med succéer på Svensktoppen. Den gamla du snurrar min jord som en stjärna. Du virvlar i vind som en tärna. Ja, jag har dramatisk skolning så jag har rätt att sjunga på det här sättet. Här ser vi Jan med kamrater som Ölgård Welton och Olof Thunberg på Dramatens elevskola, där han kom in redan i sena tonåren. Sedan dess har han fortsatt att överraska. Häromkvällen så satt jag och kollade på en gammal Hitchcock-film och så dök du upp helt plötsligt. Det är hans sämsta film. Jaha. Ja, Torn Curtain. Inte för att jag var med, nej. Nej, jag kan aldrig glömma. Bara stå här och drömma om dig och mig för länge, länge sen. Det stora genombrottet som sång- och dansman kom med musikalen Stoppa världen. Bygga upp en himmel, avancerade. Dans, jo, jag har tagit danslektioner. Det började jag med när jag gick på Dramatens elevskola 1950. Men sen fortsatte jag privat och dansa klassiskt. Och jag kan väl inte säga att jag dansar. Jag har kanske en känsla för rörelse, om jag så säger istället. I use the type of lady that I want to spend my life with. The kind of care all my happiness, my troubles and my strife with. Do you agree very easily and listen to suggestions? If I'm the one man you're waiting for, forget the former questions. I must know, oh, I must know. You've been good for me, or be bad, hey? I must know, oh, I must know. The very thought is driving me mad. Ja, men sjöng du som barn? Uppträdde. Ja, jag har alltid skrålat, alltid. Jag uppträdde för mina, det var, under kriget växte jag upp i Malmö. But I was born i Skåneland. Hobby jag har. Du sparkar inte boll. Nej, tyvärr. Nej. Spelar inte tennis. Nej, det är bollsinne tyvärr, det saknar jag. Men därför älskar jag bollspel. Jag älskar att se tennis, jag älskar att se fotboll. Vad heter ditt lag? Malmö FF. Jaså? Jaha. Din skugga stannar kvar för att bli hos mig. Till dess den tar gestalt på nytt i dig.
du här ändå. Och den unga vackra änkan, vad hon heter nog ni vet. När hon är vakna blev hon spännad. Mackie, säg vem gjorde det? Ja, det var Ravid om så lika kampanj. Det är förtjusande. Och får man så en skvätt champagne blir allt berusande. Enda gången jag egentligen är riktigt lycklig, det är när jag spelar teater. För då vet jag vad det är för roll jag spelar, för då har jag facit på hela utvecklingen av karaktären. Men spegeln ser en ensam man, en man som en gång var en clown, som tagit av sin scenkostym och börjar gråta. Jag börjar varje dag med en kris. Ja, jag tycker att... Idag har du klarat den bra, tycker jag. Nej, men jag försöker att undvika människor fram till att jag har fått på mig mina själsliga kläder i alla fall. Men jag vaknar varje morgon. Jag är genomdeprimerad varje morgon. Vaknar med ångest varje morgon. Känslorna är jag porselin. Känslorna är jag porselin. Känslorna är jag porselin. Därför går de i kras. Därför går de i kras. La, da, da, di, da, da, di, do, Efter två skilsmässor mötte Jan skådespelerskan Marie Göransson. Hur träffades ni? Vi träffades i sängen. Nej. Jo, pjäsen hette Pojken i säng. Pjäsen hette Pojken i säng. På Skalateatern faktiskt 1969. Håll fast i kompisen går. Och lev och älska nu, så märker du. Det blir en härlig stund. Därför vår bästa tid är nu, är nu, är nu, är nu. Ring klockan. Ja, men vi ser den just nu. Ring.